Det här är Vakna med Energy. Live vid kanal 5 och på radio. Vakna med Energy. Nu är de live i studion. De har giggat för oss hela morgonen. Vi välkomnar inga mindre än Gallivant! Tack, tack. Sebastian och Viktor, får man säga Sebban och Vicke? Ja, tycker jag. Ja, det är kul. Ni är från Halmstad, kom lite närmare mickarna. Ni är från Halmstad, min första fråga är, känner ni Per Gessle? Vad säger du, Sebastian? Tyvärr inte, jag hade gärna velat göra. Är han en cool snubbe, tycker man, när man är i runt 25-årsåldern? Ja, det tycker jag absolut. Ja. Håller han än? Ja. Verkligen. Har ni blivit inspirerade av Per Gessle någon gång under er karriär? Ja, vi pratar faktiskt ibland om Per Gessle. Det är ju som sagt en Halmstad-legend. Ja. Vi har tänkt att ringa honom och fråga om han vill ge en låt. Men gör det. Han kanske tittar nu. Han kanske tittar nu och tänker, jag ringer de där snubbarna. De verkar sköna. Ja. Apropå Halmstad-legender, Peter Wahlbeck, har ni sprungit på honom någon gång? Det har vi gjort. Har ni blivit inspirerade av honom? Inte direkt. Än om att han är faktiskt rolig. Det. Ja, en grym. Viktor, du är ju, eller ni är ju sjukt företagsamma, har både drivit klockmärke, klädmärke och nu är det musik för 190 liksom. Hur hittade ni två varandra? Dejten. Ja, faktiskt. Det var som en liten blind date. Jag hittade Sebbes musik på internet. Och bestämde mig för att kontakta honom. Och sen så tror jag vi pratades vid på Skype någon gång. Och sen så bara, vad fan vi kör. Men menar att ni bodde i Halmstad båda två? Och han bodde i Stockholm. Ja, du bodde i Stockholm. Då bodde jag i Stockholm, precis. Ja, okej. Mm. Och så började du höra det här och det här låter bra. Vad är det här för lirare? Precis, och så höll jag på med musik själv och tänkte, men varför inte göra det samma sak? Sen så satt vi i en studio, en sån, i hamnen. Och så, vad heter det? Jag hade typ 40 graders feber eller någonting. Ja, det var exakt. Första tillfället där var inte så... Det var inte så lyckat. Hur länge sedan var det här då? Det var drygt ett år sedan. Ja. Så det har gått ganska så snabbt därifrån då. Ja, det kan man ju säga. Nu är ni signade på ett bolag i Australien. Ja, precis. Bland annat. Och så har vi Universal som vi jobbat tillsammans med i Sverige och Skandinavien. Ja. Hur kom det sig Australien då? Vi kom i kontakt genom dem i Amsterdam och de var liksom intresserade från början. Och och i och med att de var intresserade så bara... Exakt. Varför inte Australien? Ja, varför inte Australien? Icona Pop slog igenom på Summerburst förra året. Jag var och kollade på dem i Göteborg. I min värld slog de igenom då. Nu har de sålt platerna i USA. Vad har ni för mål nästkommande år? Svår fråga, men vi vill såklart... Samma, högre. Exakt, vi vill ju så mycket som möjligt och kommer jobba jättehårt liksom. Så får vi se vart det tar oss liksom. Mm. Är ni sköna att titta på dem när ni giggar? Vi röjer gärna så mycket i alla fall. Vi försöker förmedla det som vi själva vill se när vi varit ute och klubbat. Liksom. Ja, vi tycker det är tråkigt, men det är det som liksom inte gör någonting. Nej, det är surt. Och officiella låten för Summerburst 2013, den står ni för. Mm. Precis. Väldigt roligt. Ni kommer gigga både Göteborg och Stockholm. Bra tid också. Någonstans strax innan slutakt kommer ni kliva på både Göteborg och Stockholm, som jag har förstått det. Precis. Det är fantastiskt. Ja. Tack för att ni kom hit och hade vår lilla mini-Summerburst. Lycka till, jag kommer titta på er. I alla fall... I Stockholm. Jag vet inte om jag kommer... Vinka till VIP-läktaren. Ja, precis. Där står han. Vakna med Energy. Live i kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.